Torde. Ja, goed, je hebt wij, nee, maar wij zijn met de Gera. Ik heb hier een lek. Ja. Oké. Hij is weer naar Wistel Bora. Buurt aan spel. Sama gamla vanliga automatiske. Kerpa, neske. Je elskar naar rappen ze. Kerpau. Kerpau, en als ze zijn, en dan weet je. Hey man, I wanna fuck up with bad bitch now. Kerpau, en als ze zijn, en dan weet je. Je elskar naar rappen, sama gamla vanliga. So cool, doe, neske. I want to stay. I want to finish right now. Ja, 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 met dat waar je het is. Gera? Ja, ja. Deze wie is er voor zat je nog die goal voor fans ben? Kon je grillen? Ja, zo first fight. Ja, de Dina Pinger. Ja, pas kijk. Ja, kom in. Is dat hem? Nee, ik zie je. Oké, okay, hoe is het? Waar je dom haar rent is voor oor. Nietje. Maar haar al goed, dom haar heeft nest aan wuxen, maar haar net het voor. We hebben wuxen. De haar born is om de Grieken aan zijn slot. De Habib, neske. Wij FK join dan, hè? Zou je wat een game over staan? No snuck in a hidden camera. Hè? Op als de nest spelist aan hoor alle samen gamle vanliga. Je hoort spelist al, zeg aan de ne. Ja, doe. Ha, zie je dat het die fight gaat zetten mij? Nee, hallo, wist je dat we dat daily mix X? Zo zijn we 75, nu zijn we. Maar net als haar. Direct, ja. Yes. Ah, je laat de lot aan, je laat zo'n baby lot zo'n deur naar, Neske. Wat dan? Die heeft je vakjes aan. Is het? Hallo, white zone. Neske. White zone. Hallo. Ja, kom try dat zo far nu. Oh, je took fall damage ook zo, ja, zeg. Jok, zo, 5 minuten, 5 minuten. Ja, ja, ook zo. Is ge. Ja, doe je morgen als gewijt op wanneer dat fysiek naar hem los is. Ach zo. Je hebt de goed. Maar ik hoor niet de pasta naar echter. Ik heb een gast aan de broccoli saus. Broccoli saus. Wat niet daar? Hij zei dat hij morgen kan gaan naar de cultuurschool. Juste. Maar ik kom er tilde, alsof ik kom er tilde. Ja, waar kom er tilde? En die paras doel, hè? Waar kom er tilde? Wij, daar niet raast, morgen. Niet in een stoer. Also Lila. Lila, 5 minuten bara. Ja, maar niet wat ik het zien. Morgen en woensdag zo niet in 05. Say walla de 5 minuten mannen. Zo liet de rast. Ja, maar no shit, wie goed worden, we voor een team is rast fight. De mikje wetje. Sant. Oké, wij hebben net een team is rast.
En timme strax börjar jag 12. Alltid. Det är folk här, nere. Ska gå och slå igen. Vad ska vi gå? Jag landar med. Samma gamla vanliga. Gå nu, ska ta honom. Alltså mamma. Ah, jag tar self revive. Tack för att jag stressar mig. Stressa. Jag vill inte stressa mig själv. Snappa det. Bobby, stressa mig. Manne, han är stack härifrån. Jag skjuter in en kamsan och shotgun. Jag stack härifrån bara, man. Han är riktig lockfight. Ja, ja okej, okay, men jag ska pusha när jag hittar en pump. Men lyssna, ingen, om ni hittar en sån där. Om ni hittar en sån där SMG som börjar på B, ge den till Vahid. Va? Play again. Jag fick i alla fall 2 kills, jag blev inte nollad. Så Walla du fick 2 kills? Walla ville jag fick 2 kills. Han brände ju så lätt, jag fick 3, hur ska jag? Så också. Ey Walla! Jag får att han spel. Särka, ska ni ha först i mörka hemspråk? Ska ni? Nej, vi är för så stor, ni är för liten. Nej, ska jag... Walla. Vad är läckert man nu, mannen? Nej, vi är för stora, vi behöver ta fest. Vi klarar oss. Ja, så när ska mannen chilla. Och du, gå till toaletten, nej, ska jag... Åh, chef. Du gör det också. Ja, jag går också. Ja, alla gör det ju god som... Nej, jag streamar det, ska jag säga. Nej, ska jag... Hej streamer, vill ni vet vem jag är? Jag är Johannes där jag har fått 40 prenumerater. Kolla stream, kolla. Åh. Jag har ju ett box. Jag ska göra footbox-video när... Jag har 40 coins, alltså 40 000 coins i FIFA 21. Bra vänner. Jag ska köra 2 stycken fuggar. Ska jag streama eller? Mila, du kolla på fuggar, Sarkan. Jag fuggar bilen, jag kollar. Och en dag fixa en video. Det har också kommit Team of the Season. Team of the Year inte redan kommit alltså för länge sedan. Ronaldos Team of the Season har kommit. 98 rated, 99 shots. 98 space, pace, yani, snabb. Yani. Let's go. Jag slutar krig i en school fight, men jag ska få den i det jag. Jag kommer ihåg när första gången jag var hit med streamar där han säger jag ska redigera. Missa han som ramlade från rullstolen. Missa han som ramlade från rullstolen. Missa han som ramlade från rullstolen. Men sa jag inte när jag fattar inte då. Han sa ju att jag ska redigera. Han tror att man kan redigera på en video. Så att jag visste att det är riktigt. Nej. Man ska ni båda dö igen. Särke, jag har inte dött. How to say cough? No. Vad en fara här. Kom igen med istället. Då får jag ta mig upp. Ska du då? Så jag kommer. Jag ska dö nu. Vi ska bara sista natta. I have a 2 kill. I don't even ask.
Kom, kom, jag ska slå igen han. Kom. Vad skulle när oss stila, Serka? Mm, nej, nej. Varför är du Serka som dödade han? Ska du? Ja, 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 ja. Ey, fight, fight, ge honom allt. Jag har noll, jag sväpar alltid, jag har noll. Jag är död, jag är död. Hjälp, Vahid. Döda han, man, vad gör du? Manny, kom! Bra, han var nära att döda mig. Helt Serkan två till. Ey, man, jag har inga arskor! Bajskor med ketchup! Oh, shit. Det är gott, va? Mm. Mm. Fuck, man, han har nog. Jag kommer vara med oss. Det är bloodline i nimmare. Alla är snygg. Testa laser med olika färger. Seriösa är det gjort av värme. Alla som räknar med är bara. Som är med här, vi räknar med färger. Men jag husker. Mycket. Vad säger kusan? Oros på när jag ska... Nej! Åh, att du är kängig du! Ach, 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 ach! Ach, ach, ach! Åh, faktiskt, när jag ska... Jag vet var de är! Där! Kolla, han står still! Jag fick han! Fan, han dör hela tiden, när jag ska... Så massor man nu, jag kommer dö, respawna Vahid, du kommer inte kunna respawna sen. Kom igen, ärligt. Jag får ta min loadout, när hon köpte loadout. Jag går där så att jag ska gå. Vad ska jag göra, Neske? Serkan, döp du. Nej, snälla. Ja, nu kan du dö, Neske. Ska jag komma? Nej, jag kommer inte gå att din köttbullar, Neske. Okej, jag är inte en köttbullar. Han köpte för så när jag tappar min kontroll. Tycker du inte? Serkan, du kan springa faktiskt, Neske. Aaaaaah! Fan, det var väldigt kul där, för helst! Åh, mannen, jag har en blok! Ska jag dö, Neske? Ja, Neske. Okej. Helikopter där, jag ska gå på vingen. Jag ska stjäla helikopter. Faj, på riktigt! Nej, han sköt! Han sköt aldrig, mannen, du sköt inte! Nej, han sköt inte, du sköt inte, du bad! Pistol tar riktigt lite damage över buksa. Nej, den är bra pistol, Fajk. Ja, valla. Nej, man, Fajk, det räcker! Hela snabbt. Kan du skriva Fajk den längre, nästa? Eller spela en serie 8-kassett. Om en visste jag vad höra sig 8-kassett ser ut. Men du lyssnar på Spotify. För... Tack för det. Och då får fortfarande en låta spel i stokna av, njuta av. Neske. Ja, men vad är det du sa exakt? Exakt, Neske. Neske. Fajk, Fajk, säg det där. Jag håller! Bå, man hörde fisa, mannen. Jag har fel sett det, Walla. Jag har inte sett den heller. Jag hör något musik. Jag hör musik också. Jag också, Walla. Bat! Alla hör musik? Ja. Ja, jag. Jag har två kills. Akta, det är min kill. Tack. Jag har två kills. Samma gamla vanliga. Kommer runt i Ablabba. Hur ska jag? Fajk, vågar inte gå till Arnes kubba. Jag måste gå inte. Jag måste gå igen, mannen. Fuck to Bristol, jag är boy, boy från Jillen. Jag ska göra. Jillen, Akim, Draman. Du vet, Amir i vår klass är bästa vän med Rujin. Jag vet. Enemy soldier incoming. Get up warming.
Wel inte de bästa vän. Jo, Amir Sosa. Se walla. Amir Sosa. Se walla Sosa. Walla. Vadå? Rujin och Amir är bästa vänner. Och så Özlem. Ja, Amir sa till mig, Amir sa till mig, Özlem och Rujin är bäst. Ja. Jag bara, vadå, är det dina vänner som bara... Så han bara, nej, det är inte mina vänner, mina bästa vänner. Hey, that's my cousin, Soska. Så jag bara, visst Vahid och Rujin är lik. Hur mycket? Så han bara, ja. Ja, ja. Fight, alltså du är smutsig så. Snutte gubbe, nu ska jag. Snutte, får jag fitta här, nu ska jag. Du, vagga inte med mig, fatta honom. Ska jag slå dig, nu ska jag. Säg jag. Va? Jag tycker jag ska regla särken från BK, det är fett gott. Det var skitgott. Jag vill gå till BK igen till helgen om ni vill. Får gå till BK för att jag kan. Ja, vad ska jag? Vad du? När ska jag vissa? Skoja. När ska jag? Men varför får du inte honom? Oh man, alltså någon är så dum att han har missat den här jävla tisdagen. Vad är din favorit? Fakta den. Varsågod, varsågod. Tack så mycket hora, här ska jag. Jag lyckas, tack så mycket, hejdå. Hejdå. Fuck, Ashen, jag fick den här vapnen med 10 kills. Du ska inte ljuga den här vapnen. Ja, ja. Chica, chica, jebava. Jebava. Nej, det var han, korset och slått. Sticka, sticka, jebava. Vadå, vadå? Ja. Jag är tvungen på en sak, jag ska. Jag har noll. 200 till, kom igen nu. Vadå 100 till man, vad säger jag? Ja, 200. Här pri, jag hittar 800, jag hittar 800. Men det behövs ändå inte. Här är min andra land, hur ska jag? Jag är hungriga. Skötte, du laddar. Kolla, vad händer om laddaren kommer inte på mig? Du kommer dö. På riktigt? Ja. Anna sa en gång till mig så, men jag tror det inte. Jag fick inte gumpen där. In i huset snabbt. 32 meter. Här. Kom. Kolla. Vi kan imma på dem här. Var? Kom. De är rakt framför oss. Jag har bazooka, jag kan inte att jag har bazooka. What the fuck, Neske? Ni har iPad, glömde ni? Jag har iPad. iPad 2 mini, Neske. Ja, vi har vi här. Det är fake, Serkan, Neske. Det är sant. Akta! Ach, no, jag kan gå ner! Det är fake! Akta, jag ska ta en sån här C4, kolla. Serkan, kolla. Kolla på mig. Nej, stå där, kolla. Neske. Vi åker denna. Den här då. Nej, aldrig livet. Kolla, det är folk som glider. Han cracked. Han är på taket. 35 meter. Men de är på taket. 15 meter. Men, hur ska jag? Åh, käften, fan, det räcker. Tjock om mycket, mannen. Exakt. Här är det! Se walla. Se walla, det är inte det. Nej, det är inte roligt för mig. Se walla. Nej, det är inte roligt för mig. Exakt. Minns du han som ramlade från rullstol? Fiske.
Chocolate. Jag har två stycken, Serka här, jag har två stycken. Hallå, hallå, har någon rocketskott? Två, här. Nej, jag har två. Kille kommer! 31 meter! Nej, jag har sån, Serka iPad, det står 0. Fan, här är kille! De är på tå. De är som skjuter, mannen. Inte jag. iPad, iPad. 27 meter, de är rakt framför oss. 43. Men kan du bara gå upp på taket? Nej, jag ska gå till mitt hus. Alltså, vad sticker ifrån oss? Vadå jag sticker ifrån er? Ja. Jag ska gå och köpa pälsar. Vad ska ni, mannen? Tre pers. Tre pers ska köpa pälsar. Nu ska... De är inne i det där huset. Kan man säga. Japp, de är inne i detta huset. Vart är ni? Kolla vad han är i Nova fortfarande. Kom nu så still. Vart är ni? Eller vad är ni? Ooh. Det är bra där, grabbar. Det är okej. Okay. Det är samma gamla vanliga och karna. Jag ska ta till mitt slot. Nej! Hjälp! De är här, det var du Serka, man skrämde mig. Abo! Manus var fajk. Det var inte fajk, det var Wahid. Vadå jag, Manus? Sluta skit på mig. Åh, käft, den älskar. Kolla. Åh, käft, den Wahid. Vad är det? Så, Kom hit! Ja, det är roligt. Kom hit! Jag ser han, hur ska jag? Ach man, jag visste att hålla efter det enda. Jag har sett man, jag vill slösa. Jag fick en assist. Mannen, vad är det? Men varför, alltså varför tar jag inte self mannen? Jag vill inte slösa den. Vad är det som är det? De har en bot sväng. Ja. Kasta kniv. Det brickar han också. Jag kommer om noll. Hur ska jag? Jag ska inte för snipe. Det var han som snipade oss, visst? Hur ska var min låda? Åh, vilket loot man. Åh, jag rasen. Ej, var är min kilo? Här, fan ja! Min kilo! Ja, men dra... Okej, jag har din. Så fett sikte din kilo har! En kille in i källaren! Jag ska gå och pusha han. Nej, hylla dig! Åh, shit man! 4 meter, det är 2 stycken i källaren. Ska vi gå och pusha? Alla vi tre. Ja, kom. Vänta, jag går andra hållet, okej? Okay? Jag går andra hållet. Kör! Kör, 1-1-2. De är inte här. De sticker in sikten. Mannen, jag har en annan... Stick med dig, de är på taket! Alla, vem har en sån här grön kilo? Ja, inte jag. Jag byter mitt färg. Man kan byta sikt 2 gånger. Jag. Kom, Serkan, snabbt. Serkan, Ed. Lockad! Kom, mannen! Fuck. Kommer Serkan respawna? Ja, det är bra. Men Serkan visa loadout. Om du pallar ta honom. Han alla dör innan det tar slut, jag ska. Yeah. Fuck, du har min kilo. Den är sjuk, man. Hur fick du detta siktet? Jag gjorde den själv. Men hur får man den? Akta, han är här. Det är Rambo skin. Fick han. Jag gjorde det här i sin lag, varsågod. Tack, Wahid. Ska du stänga? Det är Adamo. Okej, nu kan man inte respawna.
Ska jag komma ner till er? Nej, om du vill, det är en här. En sån här RPD i blå. Jag kan droppa ammo. En AK-47. Blå ammo, blå ammo. Osse! Nej! Här, ammo, Serkan. SMG, kom! Serkan, har skott. Nej, det är varmt. Stör min syster och välta. Vi vinner denna, vi vinner denna. Fight. Använder du sniper? Nej. Kan du alla dina sniperskott? Jag har inte en sniperskott. Vad sa du? Jag har inte en sniperskott och alla. Nej. Kom in här! Kolla, källare! Där är en kille. Vilken källare det är! Kom! Det är sån... Oh, vad är det folk nära var ute? Vänta. Kolla vad jag är. Okej, det är riktigt lite pers. Persika. Jag kan inte stå med. Men kolla här. Följ efter mig. Kom. Killar här. Men gå in i detta hållet. De kan skjuta på er. Och visst det går. Abbo, nu får jag klara mig själv. Jeez. Är detta din kilo, Serkan? Ja, det är min kilo. Riktigt sjuk. Då. Nej, det där är min kilo. Så alla. Då ska jag chilla. Oh shit, det är tre mot mig. Ja, där! GG. Så använd SMG fan. Jag kom trea. Titta, alla var solo. Serkan, tryck på din. Jag ska gå och äta. Vi ska skicka till gruppen om vi vann. Jag ska gå och äta. Bak ne çalıyor? Dans var mı dans? Bak ne çalıyor? Andas mannen, man hör dig. Tack Vahid. Va? Tack så mycket. Så vad? Jag var nära på det. What? Har du hört någon, din mamma eller pappa eller någon i familjen säga något fult ord? Någon gång? Ja. Ja, det var länge sedan då. Varför? Vem? Min pappa. Skit, jag streamar. Okej.
Varför? Jag bara undrar. Se Walla, du bara undrar. Walla villa. Okej, okay, har dina föräldrar sett mig också? Ja, de säger mina och min pappa ser varje dag. No shit, men du vet vem pappa rör sig där. Mamma ser aldrig. Att min mamma har någon. Mm. Så vi kläppade alla igår. Allvar, varsågod. Vilket kill sa jag? Vilket kill sa jag? Jag fick igen. Fuck. Så fight. Let's get, ja. Någon gång kolla på min stream, jag trodde Serkan hade ätit mat. Så, vet du vem är det som kollar på min stream? Nej. Inte på din heller, va? Nej. Du streamar inte ens. Ja, jag visst. Till Walla. Walla. Ah, Serkan. Lille fike. Bruh. Hörske. Nej, inte mottagen. Hörske. Okej, okay, vad ska man ha? Tjena fike. Tjena alltid det samma. Så du! What the fuck, man? Vem stod det där? Bra, vad är kolla nu, Serkan. Happy birthday. Jo, okej. Shoot, är annars. Yeah. Det är... Har loggat in på din konto, Neske. Serkans grej. Neske. Man, jag kan inte springa, min kontroll sönder. Så, shit. Sen fick en. Fick en till. Sen har somebody. Tre. Sen fick en till. Sen till. Sen har somebody. Det kommer vi döda vår bounty, mannen. Men sen har somebody. Fuck, det är folk där, det är vår bounty. Jag kan ge det för sig. Mangos. Kom, gå på taket, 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 kom. Här. Jag har en shield till dig. Jag är på fight, så du ser shield. Nu ska jag ska. Jag vet inte, jag ska. Låt det här, det är synd. Har du dödat han? Bara för att jag ska gå. Ey man, kom, jag fick sjukt många pers. Bioalla. Ja, jag är död. Ska jag sniper eller? Nej, han spannar mig. Jag fick 4 kills. Han kommer till dig, fuck, han kommer till dig. Ey, Serkan, du får inte dö, Neske. Wow. Dog du? Ja. Ah, man, jag sitter. Fuck dessa, Neske. Kom, jag har full ammo. Nej! Åh, tur att jag kastade. Ska jag kasta? Här, kom. Vad är det, armen eller ammo? Det är ammo. Jag går och pushar, han var riktigt låg. Jag går på taket alltså, det är här man går, va hit. Jaha, oj. Så alla, när ska jag hejdå. Hejdå. Han är toppig, när ska jag.
Fan, skit mig inte nog där uppe i taket, det var där jag märkte fett många. Och finishar väl. Vad visste du? Ej, Sartre, jag har inte fått att dö. Akta rygg, fight, baby. Han är där, jag vet. Åh, så fan spelar! Se Walla. Walla, Rossi! Oh my god. Nice! Han ska göra upp ett färre som är grå. Jag kan inte höra säkert för han är dum. Nu ska jag dö. Alltså, oh my god! Alltså, just min smink jag har köpt för 5 spänn dollar. Stå! På återkörken. Ja, det är med en arro. Bara en arro? Jag blir inte nöts. Bara en bröd. Men vi mätt av 5 hamburgare att jag. Va? Ja. Se alla. Amma, amma. Jag blir inte nöts. Han blir inte nöts. Du vet, jag filmar, alltså jag streamar nu. Vad ska jag göra min... Alltså magen funkar bra. Ömer sa det också i bacon när jag åt. Vad? Ja. Min magen funkar bra och sånt som jag riktigt åt. Oh shit, skräm mig. I alla fall jag är tjockast här. Nu ska... Så jag vet vad vi ska göra. Jag ska... Knälla, nu ska... Är det min legendary chest om det är uppe? Nej, bara snälla. Ja, okej. Okay. Det var inte speciellt. Jag blir Walla, hur ska jag? Jag har 5 kills. Jag ser faktiskt på den för snöjningen. Fajt, jag ska inte köra så bra! Vad hudde? Noppen, skittat! Skittat! Oh shit, man gömmer! Du kom där! Jag drar! Jag drar till detta huset. Hinner jag? Man är ju inne i stormen. Jag får gå in i stormen för den där airstrike. Det är min bomb. Jag sticker. No shit, vad hit. Check då. Snyggt, dulle. Nu ska jag... Zotan. Jag är framme, Neske. Jag ska ta en igen dig. Jag är Blatte. En Blatte. Jag är med 500 spänn, jag kan gå och köpa en cheeseburgare. Och så köper jag... Jag köpte self-revive, jag köpte self-revive. Ah, är det shop där? Ah, Sarkan, du kan inte fight, du kan inte in. Kom igen! Vad köpte jag? Jag råkar köpa... Vad köpte jag? Jag råkar köpa någonting. Vad ska få jobba fighter? Jo, bra. Okej, jag köpte self. Aha. Stanna. Okej, vi slutar rätta varandra nu, det är kämpa, okej? Jag kan springa. Kolla, så lite cirkel och många pers. Det är inte så mycket lite cirkel, men okej. Akta rygg, kolla rygg också, rygg. Det är 17 pers. Nej, det är nu är det... Baaa...
18. Baaaaaa, vad mycket älskar! Jag har dugit till. Ja, vi pickar upp båda, okej? En bil är samma som helst, men jag är sådär för jag har mycket lag. Jag är bättre än dig med din sökning. Hallå, snälla. Okej, dumpa era pengar till säcken. Jag glöm att jag lämnade den istället för Chilis. Se alla, de kommer. Hur ska fuck, vi kommer dö. Vi kommer dö. För vi är lite hus. Det är ingen chans att vi lämnar. Vad sa du? Kolla mitt HP. Åh, jag klarar mig. Nej, det gjorde jag inte. Akta, jag ska ta själv. Nej, jag tar själv, man. Släpp mig. Man, jag visste alltid när jag hyllar mig. Köp mig, let's go. Fight! Ja, jag vet var de är. Där är de. Jag sticker. Måste. Jag är smart. Du kommer där. Jag är bättre än honom. Fan, jag är bättre än honom. Så. Okej, jag klarar mig. Så, alla? Ja, jag klarar mig. Okej, det är lite färs. Och du brukar vara här. Vad heter Ali det? Kom på följande, man. Jag finner den. Knocka en. Ali. Finisha. Den kvar. Den kvar i detta rummet, alltså. Kan det komma snabbare? En till, kom igen. Lite snabbare. Tack. Tack. Ska du stänga efter? Bra, vi sticker. Okej, det är... Han borsna. Bak, ja, bak. Kan ni köka mig? Jag tycker... Nej, vi kan inte. Va? De är på taket! En kille på bredvid mig. Ali, stick. Där går Vahid, där går Fokan och där är jag. Ja! Nu går vi in i förra! Jag ska se mycket fight för kills. Okej. Jag måste försöka på... Jag fick 9. Och du fick 6. Nej! Det är bra saker. Jag får bara vara. Okej, vi har vunnit och sen nu går vi in på det igen. Och vi vinner en match i förra.